Kissing strangers. Jag heter Selin. Jag är 21 år gammal och bor i Stockholm. Jag skulle inte säga att jag är en tjej-tjej, för jag är inte så intresserad av smink och kläder och sånt, utan jag tycker mer om äventyr och sport. Jag håller på med hästar, jag ska vara på gymmet och dykning. Jag är singel för att jag inte har träffat den rätta. Mina ex har varit väldigt tråkiga. De har satt på sig mjukisbyxorna alldeles för snabbt. Jag jobbar ju som dykinstruktör. Oftast på helger så brukar vi åka ut med båten och dyka på olika vrak som ligger i Östersjön. Jag har inte träffat någon inom dykningen eftersom att de flesta är lite för speciella som håller på. Det där kan jag ta med. Jag kommer verkligen visa framfötterna och är det någon jag gillar så kommer personen att märka det. Jag vill hitta kärleken, en kille som jag kan dela mitt liv med. En äventyrlig kille som håller på med mycket aktiviteter. Jag tror att han kommer finnas på Love Island för att det är ett äventyr i sig. Jag är så jäkla taggad och nu jäkla kör vi.